Korrelation och korrelationskoefficient. Lite närbesläktat med linjär regression som vi gjorde. Vi hoppar in på en... Nej, förresten. Korrelation höll vi på med i årskurs 1 också. Då var det korrelation, kausalitet. Och korrelation är någon slags samband mellan två variabler. Så det ska vi undersöka lite närmare. Och korrelationskoefficienten är ett mått på hur bra sambandet är mellan två variabler. Men återkommer till det. Eva kastar pil. Tabellen visar hur många poäng hon får på tre pilar i olika avstånd från tavlan. Så är man 2 meter ifrån fick hon 18 poäng. 3 meter ifrån 13 och så vidare. Och rent logiskt tänker man att det borde bli svårare ju längre från tavlan man är och får hög poäng. Då ska vi göra ett spridningsdiagram. Avgör om det finns någon korrelation mellan antalet poäng i avståndet till tavlan. Då använder vi algebra igen. Vi är Classic. Vi går till kalkylbladet. Vi tar och skriver in värdena. X var ju avståndet. Och sen hade vi 18, 13, 9, 8, 10 och 4. På samma sätt som senast, markera. Två variabels regressionsanalys. Och så har vi gjort ett spridningsdiagram. Det står ju till och med här uppe. Om man nu vill göra en rät linje, då kunde man gå här nere. Det ska inte vi göra nu, utan vi ska ta fram ett spridningsdiagram och avgöra om det finns någon korrelation. Och då ska vi gå på den här statistik. Visa statistik finns där uppe. Trycker vi på den. Då får vi fram en massa grejer här nu. Medelvärde för x och medelvärde för y och allt möjligt. Det vi är intresserade av är det som står r. För r är korrelationskoefficienten. Vi ska skriva in det också här. A kan vi skriva GeoGebra. B. Korrelationskoefficienten är R. Och R ligger någonstans mellan minus 1 och 1. Och då funkar det så att om R-värdet är 1, då finns det perfekt korrelation, det vill säga att prickarna ligger precis på en linje så här. Och så kan man dra en linje precis så här. Det är perfekt korrelation. Positiv korrelation. Plus korr. Och tvärtom, om de ligger på en linje som lutar minus och ligger precis så där. Oj, vad rakt det blev. Då är det perfekt negativ korrelation. Det är perfekt korrelation på båda, men det är bara om den är positiv eller negativ. Så i vårat fall nu. Om vi kollar på GeoGebra, då ser vi att här är det någon slags negativ korrelation. Och det är logiskt att ju längre ifrån tavlan jag är, desto lägre blir poängen. Det blir svårare att träffa. Så här har vi negativ korrelation. Och det ser man ju också i R-värdet här, för R-värdet är minus 0,8982. Så ange korrelationskoefficienten, då kan vi skriva att R... Här är ungefär minus 0,89. Minus 0,90 till och med ska vara avrunda till. Vi skriver 0,90. Och då innebär det att det värdet är väldigt nära minus 1, det vill säga väldigt nära perfekt negativ korrelation. Det betyder att här finns det ju ett starkt samband. Det vill säga det blir ju mycket svårare ju längre ifrån man står och får hög poäng. Så ju närmare minus 1 det är, då är det perfekt negativ korrelation. Det vill säga det blir svårare, precis så svårt, så mycket svårare som avståndet ökar.
Och det här är starkt samband när det är nästan. Så det är nära minus 1 eller nära 1, då är det starkt samband. Om R-värdet skulle vara 12, nu är vi redan utanför här. Om R är lika med 0, då finns det inget samband alls. Det är bara slumpmässigt hur resultaten är. Så sammanfattningsvis, minus 1 eller 1, perfekt, starkt samband. Om R är 0 finns det inget samband alls. En läsgrej till. Påståendet om barn tillverkar mycket tid framför datorn så leder det till övervikt publicerades. Och vi ska undersöka om det finns något bra samband mellan hur många minuter man sitter vid datorn och hur mycket barn eller åringar väger. Så då tänker vi att vi gör samma sak. Vi ska hitta det där R-värdet för det är ett bra sätt att kolla. Vi laddar om. Vi går på kalkylblad. Vi skriver in alla värden. Och då ska ju minuterna, för minuterna ska ju bestämma över vikten, så vi ska ju skriva minuterna först. Markera alla. Vi gör en sån där. Vi får ett spridningsdiagram som ser ut så här. Och spontant känns det som att det här är lite huller om buller. Men vi ska kolla. Hur vi hittar R-siffran. Då går vi på visa statistik. Och vi kommer fram till att R-värdet är minus 0,05. Tar vi och avrundar det till. Då kan vi skriva det till att börja med. R-värdet är ungefär minus 0,05. Och vad sa vi om det där nu? Jo, att om R-värdet är nära 0, då finns det ju inget samband alls. Så det är ju väldigt svagt samband i alla fall. Minus 1 eller 1 är jättebra samband. Kan undersökningen stödja påståendet i tidningen? Det vill säga att ju mer tid man spenderar framför datorn så leder det till övervikt. Och vi kan ju ta ett sånt här tydligt svar. Att nej, det finns ju inget sånt samband alls. För får vi ett R-värde som är väldigt nära 0, då finns det inget samband. Så svaret är tydligt. Nej.